Ja, men hallå där! Det här är Hasselnutter och ja, det här är ännu en video med mig. Och ni har inte hört min röst det här året och välkomna till ny video med mig. Men det är inte jag som är med i den, utan detta är faktiskt en shoutout-video till en jävligt awesome kille som är hyfsat ny här på den svenska communityn. Och jag vill helt klart att ni ska se och lyssna på den här killen har att säga och helt enkelt kolla in hans kanal om ni tycker han verkar intressant. Det är den första shoutout-videon jag gör och den passar så jävla bra att den kommer upp nu, för jag har faktiskt ingen speldator. Jag är fortfarande i Skåne och inte hemma med min dator, så jag kan inte lägga upp någonting. Och då passar det ju skitbra att andra får chansen, som jag fick chansen en gång i tiden för länge sedan. Så nu lyssnar vi här på Fli och jag hoppas att ni kollar in hans coola montage här i början också, när han sätter en massa jävla kills i Black Ops 2 och kan börja alldeles strax snacka. Och ja, awesome kill helt enkelt. Då borde verkligen få en chans. Så ja, det var allt för mig den här gången. Så ses vi snart. Jag kommer tillbaka inom en vecka. Hej då, puss på naven. Och kolla nu, Fli för helvete. Sitt nu. Nej, men hallå! Mitt namn är inte Hasselnutten! Utan mitt namn är Fli. Jag är en kille på 20 bast. Jag fick en fråga utav Hasselnutten om jag ville göra en shoutout på hans kanal. Och jag känner mig jävligt hedrad faktiskt. Dels för att jag tycker att det är jävligt kul när andra gillar mitt content. Speciellt andra inom den svenska communityn, eftersom jag är... har en ganska liten kanal. Sådär. Men så jag säger utan tvekan bara, fuck yeah, let's do this shit. Oh yeah, bro. Och sen så när jag fan satte mig här och bara började tänka på det, så bara, vad fan ska jag göra för någonting. Shit, jag måste ju göra något riktigt jävla episkt, för Hasselnuttens kommentarer är riktigt jävla grymma. De är så jävla sköna att lyssna på. Så då bara, fan, ska jag snacka om det här? Nej. Och så bara, nej, jag kör det fan basic. Jag gör som jag brukar göra. Mina commentaries så brukar jag alltid bara freeballa, utan jag sätter på bättre micken och så bara kör jag. Det är inget stopp eller någonting, utan sitter jag och fiser så fiser jag. Det blir inte borttaget. Och jag vet inte, jag är sån som person. Alltså jag är så här... Jag är väl egentligen en perfektionist, men jag känner att det här är liksom bara min hobby och det blir så som det blir. Men då tänkte jag väl liksom förklara lite, vem fan är jag? Det är väl typ det som är mest i ert huvud. Vad fan gör han? Jag vill se min Hate Monday, eller vad fan det är ni förväntar er. Och jag är då en kille på 20 bast. Jag gör commentaries, vlogs och jag livestreamar jävligt mycket på min kanal. Mitt namn är då Emil, om det inte framgick ordentligt. Vad jag gör på min kanal. På mina vlogs så pratar vi om saker så som... Neger? Ja. Och nej, men jag gillar att snacka om så här, ganska känsliga ämnen. Alltså... Typ, jag är inte så jävla rädd utav mig, så att, är det någon som typ tar illa upp eller så där, så får de gärna, vet du, komma och snacka om sånt med mig och vet du typ säga så, men Fli, vad fan, du är så jävla taskig, så du kan inte snacka om min farmor på det här sättet, utan då får du fan skriva det i kommentarerna så kan vi diskutera det liksom. Och vad jag lirar, jag har inte varit så förtjust i Black Ops på, eller COD, jag är ganska COD-trött av mig egentligen, men jag streamade idag och så kände jag så här, men vad fan, nu ska jag fan försöka spela lite Black Ops 2, och jag tyckte det var så jävla kul, så att jag ska nog försöka börja spela lite mer Black Ops 2, tänkte jag. Annars, det som finns på min kanal är
mest Battlefield 3 för de som gillar sånt. Men ja, som sagt då, så kommer det förmodligen komma lite mer COD, för att ja, det som kommer komma upp på min kanal, det är det som jag lirar för tillfället och det som jag pratar om. Och skulle jag vara helt jävla hjärndöd och sitta i ett hörn och jag vet inte, sitta och bajsa, så skulle jag skulle inte komma upp någonting på min kanal. Men nu brukar det ju visserligen oftast komma upp någonting. Men så att ni får, de som kommer vilja gå in och kolla på min kanal, så kan ni förvänta er ganska blandat. Och det är så det är. Alltså jag gör saker och ting på mitt sätt, för att det är sånt som jag skulle tycka var kul att kolla på. Så det är lite så här, take it or leave it. Så antingen så kommer ni gilla det eller så kommer ni hata det. Och det är bara så det är. Men jag tänkte väl egentligen berätta lite om mig själv och min bakgrund inom gaming så där. Jag är då PC gamer, om ni inte förstod det. Jag har lirat PC sen början på jag fick min första riktiga PC 1997 tror jag det var. Och då, det är, vissa av er kanske till och med födda 1997, så det kanske är lite så här chockerande. Men jag började väl lira FPS-spel. Första var nog Unreal Tournament, för er som känner till det. Och sen gick det över till Counter-Strike 1.3 var det då. Och sen var det 1.5 och sen 1.6. Jag lirade jävligt mycket sånt. Och sen gick jag över till att lira Battlefield 2 och lirade nog ofantligt mycket Battlefield 2. Och sen efter det så gick jag över till COD 4 och jag tror att det var där någonstans det liksom kickade igång och blev liksom så här, nej men fan, det här är så jävla kul, jag kommer nog aldrig vilja göra någonting annat. Så kanske man inte ska säga, för det kommer väl säkert komma någonting annat fram i livet. Man kanske kaffar barn och så där. Fan, ska vi prata om mer? På min fritid så gillar jag väl att gymma och bara göra random shit med mina polare. Dricka bärs och skit. Men jag ska ett stort jävla tack till Hasselnutten som låter mig skicka in en shoutout och lägga upp den på hans kanal. För er som vill kolla på min kanal så finns den i beskrivningen. Ni får ha det riktigt jävla bra. Och fly out!